personer hade det varit så här 500, då hade det inte funnits plats i häktena för alla oss. Nej, men det är sant. Alltså, jag menar verkligen allvar. Alltså, problemet är att de aktivister som finns, de måste liksom riskera så himla mycket på grund av att vi är så himla få. Hade det varit fler så hade alla riskerat mycket, mycket mindre. Så jag tror att jag får bara komma med den uppmaningen att så här, vi måste dela på det här ansvaret. Herregud, kom igen. Inte riktigt, för jag liksom kom bara fram till att det var en punkt. För att den punkten omöjliggör fortsatt med business as usual som vi håller på med nu. Och det är att vi, regeringen måste utlysa klimatnödläge. Och det innebär ju att man säger till exempel, vi har en pandemi. Och på grund av klimatnödläget så kan vi inte längre göra bla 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 bla. Så alla beslut som är dåliga för klimatet blir omöjligt att politiskt liksom, genomföra politiskt. För att det går emot det klimatnödläget som vi befinner oss i.